Korgörans kebab som fabrik grundades 1988 av Göran Lillkoll. Vi har delat in hela vårt produktsortiment i 4 kategorier. Vi säljer 30% till Horeca, 30% till retail och 30% till industrin. Och resten går på export till Sverige och Estland. Nu har vi investerat i en ny grön fabrik 2019 som blev klar i augusti 2019. Och där har vi satsat väldigt mycket på återvinning, energiåtervinningen och försökt göra den så kostnads- och energieffektivt som möjligt. Investeringarna har hjälpt oss att växa. Dels så har vi kunnat skapa eller fått till stånd större volymer. Vi har kunnat konkurrera på marknaden bättre och vi har fått effektivera våra maskinlinjer och vår produktion. Sen har vi också under tiden hela tiden kunnat anställa mera folk, mera personer till produktionen. Fast vi har automatiserat bort enformiga arbetsplatser och så vidare. Vi har skapat många arbetsplatser. Om vi tar ända tillbaka när vi började så hade vi 14 anställda och idag är vi närmare 65 heltidsanställda som är inhopparna, så blir det närmare 100 personer. Så det är väldigt positiv inverkan på att kommunerna får in mera skatt. Vi skapar arbetsplatser som i sin tur skapar mera för hela kommunen. Skolor och sjukvård och etc.